oavgjort på resultattavlan och 10 sekunder kvar fick bortalaget Lugi vad alla trodde var matchens sista anfall. Men istället för ett avgörande mål räddade Eslövs Nathalie Vingemo skottet. Och direkt efteråt avgjorde målvakten på egen hand matchen i absolut sista sekunden. Låter det galet? Ja, det är det. Så vi tittar på det en gång till. Vingemo räddar och vi har... Jag gör en mål! Hon gör mål! Har ni sett? Det är helt otroligt! Hon gör mål! Det är en sekund kvar! Kiresö, tyttja väravasse! Oi kui magus värav, oi kui magus värav lätlastele, 6. Kugis sai kolli kirja, vaatas, et Aleksejev jookseb vastu ja viskas palli otse väravasse. Küll aga tolles olukorras tegelikult jäädi Patrelile päris korralikult selja taha, et... Гамбург выиграл первый тайм. А вот посмотрите эпизод из начала второго тайма, совершенно потрясающие действия вратаря. Это да, это вратарь, это Реми Дебоне, 20-летний парень, вратарь Монпелье, который в меньшинстве помог своей команде. Посмотрите, пришел на 9 метров, бросил, сам же забрал подбор и переиграл Дана Бетлера. Потрясающе. Но это, конечно же, красивый, забавный даже эпизод, но... тенденции это все-таки не